eller kursör. Tja, eller kursör. Hej, eller kursör. Ja, har ni fått något på senaste tiden? Ja, nej. Nu när man är äldre kursare så får man aldrig någon spets längre. Jag tror att det är vi som måste vara lite mer inbjudande. Vi måste vara lite spexiga. Fast du vet, alltså de här kläderna. Inte så himla lätt att se spexig ut. Jag känner mig ganska spexig i de här kläderna. Ja, lycka till. Nej, men alltså vi i vår termin i TFN, vi påverkar spex hela tiden. Men det kanske kan vara för sig T4, de är jävligt spexiga. De har ju till och med en spexgrupp. Jag har hört att de har gruppspex också. Men ni vet, jag vill bli egentligen nollad igen. Då hade man ju spex hela tiden. Men alla var så jävla bra då. Vissa spex var bra, vissa dåliga. Korta, långa sidorna. Ja, spex som spex, det är ju glad att få. Ja, Petre är så riktigt nice då för läsare. Så spexiga. Jag spelar Mats. Han är ju aspexig. Vi pratar lite mer om Fanny och David, jag vet. Spexig par. Fanny och David. Men du, vad fan? Fredags, berätta, vad hände? Ja, nej, det gick skit igen. Ja, nej, jag har mitt livets största spexkorka. Men det skulle inte vara värmlands, det är omöjligt. Jo, jag vet, jag fattar inte. Inga funkar. Ja, vet inte. Preklin är mitt enda hopp. Alltså förra året på Preklin hade de spex under bordet. du kan gå på spexkavalkaden kanske. Det är den 10 november. Garanterat spex. Får du inte nog då, då blir det fan en spexkav. Fyra gånger i rad, utan paus. Pip, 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 pip. Oj, det är min sökare som piper. Pip, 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 pip. Är det en segway-olycka igen? Ja, en seriekrock. Det här är en seriekrock. Ja, kom igen. Idag, klass. Tänk ett segway-spex. Berätta mer!
Hallå? Hallå? Är du vaken? Hjälp! Hjälp! Du! Larm 112! Jag startar! Nej men seriöst! Alltså det här skämtet, det är så gammalt. Alla ska få simma, blöd, blöd.
i en prickling dimma. Du kan gå klädd som guldfisk. Din attik blir en halvkrisk. Blöt, blöt, prickling blir en riktigt blöt fest. Timmat är blöt. Ägget har fått tala. Blöt, blöt, prickling blir en riktigt blöt fest. Thank you.
kom som en skapare eller kritik. Sex bild från liv.